Jag heter Olof Vainos, jag spelar saxofon och idag ska jag spela Concertina da Camera, skrivet av en fransman, Jacques Ibert. Egentligen går det väl inte att tävla helt rättvist. Man kan inte mäta musik på samma sätt som idrott. Eller man kan mäta en löpare efter tiden han springer på. Så det är väldigt subjektivt. Och kan ju vara lite känsligare. Men det är väldigt roligt att vara med om något sånt här. Musikvärlden är inte så liten och jag har redan blivit vän med många av dessa andra musiker och vi har sagt att vi ska fortsätta hålla kontakten och spela ihop.